Det finns fyra olika typer av människor. Märkligt, det knackar på dörren. Jag har inte bokat in några möten idag. Just att jag kollar almanackan. Här står ingenting om att någon ska komma. Det kan bara betyda en sak. Spontanitet. Josef, jag tror inte du behöver plinga mig, han hör det nog. Va? Menar du att Karlsson kan höra? Jag som bara gjorde det för att det var kul. Är du helt väckt i skallat? Flytta på dig! Karlsson, öppna Karlsson! Vad är ni här? Jag hade bestämt att ni ska komma. Jag vet, jag kom på det för en timme sen. Så jag tog min telefon och ringde Raymond och Samim och bara hallå, jag vill ska ha spelkväll hos Karlsson. Jag tänkte plugga till nationella provet egentligen, men... Va? Har vi nationella prov? Vi går i nian. Alla nio i hela Sverige har nationella prov. Fuck, jag trodde vi gick i åttan. Hur kan du tro att vi går i åttan, Josef? Vad tänkte du? Och vi kan återgå till ämnet. Josef, du sa att du skulle ha spelkväll. Har du med dig några spel? Fuck! Vänta, så du ringde mig och stod med mitt i min träning för att dra oss till Karlsons spelkväll. Och sedan tog du med dig inga spel. Är du helt dum i huvudet, eller? Han är gul. Så, ja. Men, som tur var har jag egna spel. Kliv in. Ja. I de här lådorna har vi massa spel. Vi får välja var sitt. Får jag göra först? Visst. Yes! Åh, det här spelet ser så roligt ut. Man får på sig massa roliga hattar. Då är det min tur. Flytta på dig. Flytta på dig. Yes! Det här ser kul ut. Det verkar att man krigar och dödar människor. Usch, det är hemskt. Men döda inte på riktigt, Samin. Din tur nu. Jag vet inte vad jag ska välja. Vad tycker ni? Gröna människor, alltså! Människor! Du får ta den där! Okej, tack Raymond. Vad ska du göra, Karlsson? Schack. Så, innan vi börjar spela måste jag bara upplysa er om att vi lider av tidsbrist. Min bror Johan kom hem vid 8 och om han får se att jag tagit hem kompisar utan att prata med honom först så blir han vansinnig. Vilken färg är han? Svart. Ah, så Raymond! Nej, jag pratar inte om hudfärg. Jag pratar om personlighet. Jag tror det bara fanns fyra olika färger. Vad är svart för något? Det vill du inte veta. Kolla dit oss! Vad är det som vi ska kolla på? Ser du något, Karlsson? Jag ser ingenting. Vad är det som ni ska kolla på? Ingenting. Gula människor. Nåja, eftersom att klockan är 6 så... Nämen, är klockan bara 5:30? Det var konstigt. Jag kunde ha surit på att den var 6. Nåja, då har vi bara ännu mer tid på oss. Då börjar vi med Mixmax. We'll be right back.
Nej, här är reglerna. Det finns kort här med nummer från 1 till 6. Och det är ben, kroppar, huvuden och hattar. Vi kommer sedan vända alla korten upp och ner och slå med en tärning. Man tar sedan ett sånt kort som har samma antal prickar som det man fick med tärningen. När vi tagit alla kort så kan vi vända på dem och så gör vi roliga figurer. Några frågor? Va? Vad sa du? Jag gjorde nyss mormor med en pirathatt. Den här spelet är för fjandar! Vi tar nästa spel! Snälla någon! Det är faktiskt viktigt att det är rättvist. Alla har varit ett spel och måste spela alla. Det är korrekt. Okej, kör bara! Då tar vi nästa spel. Risk. Yes! Så, här är reglerna. Spelet går ut på man ska ta över världen. Och vi har, och varje person har trupper i olika färger. Som vi kan sätta ut på a few moments later. Trupper och sätta i sina egna. Men om försvararen får lika många prickar som anfallaren, eller mer, så vinner försvararen. One eternity later. Då får man alla den spelarens kort. Och den som först tagit över hela världen vinner. Några frågor? Jag åker inte. Ja, alltså, jag åker inte med era idioter. Snälla, kan vi inte bara köra? Ska ta över Australien. Vad håller du på med, Josef? Du kan inte sätta dina trupper i mitt land. Jag vill ha Australien. Det skiter jag väl i. Snälla, vi får gå någon annanstans. Josef har bara ett territorium kvar. Men jag tar ut honom så får jag alla hans kort. Okej, Josef. Jag anfaller västra Australien. Nej, vad tråkigt, Josef. Du är ute, men bättre lycka nästa gång. Nu ska jag gå och kolla på TikTok. Okej, det är din tur, Samim. Raymond har bara ett territorium kvar. Om du tar ut honom nu så är det bara du och jag kvar. Tänk smart nu, Samim. Jag vet inte. Det känns så illa att ta ut honom. Det är inget personligt. Det är bara business. Sami, om du tar ut mig, jag svär. Du kommer få fan för det. 1000 gånger hårdare! Gå inte på hans tomma hot, Sami. Så till nu när han är som svagast. Det är så fusk att ni timmar mot mig! Varför? Jag är ledsen, Raymond, men jag anfaller i Nordafrika. Jag kommer krossa din lilla avgård! Okej, eftersom du står sönder brädet, Raymond, så är det lika bra att vi går vidare till nästa spel. Schack. Vänta. Var är Josef? Jag är döden. Vad håller du på med, Josef? Du är Josef Raymond, iförd en svart filt. Jag har redan länge gått vid din sida. Snälla, Josef, sätt dig. Vi ska spela schack. Varför vill du spela schack med mig? Därför alla skulle välja ett spel var och jag valde schack. Men jag lämnar inga uppskov. Vi säger sköta och sätt dig bara och spela schack med oss nu! Ingenting undergår mig. Ingen undergår mig. Säg en enda ord till. Jag ska slå in lätt på dig. Åh, fy skäms. Jävlar! Vad gör du, Josef? En häst kan inte hoppa så långt. Jag har sett en häst som hoppat
flera meter. Då kan den hoppa över ett fjuttigt schackbräde. Om i så fall då. Vad gör du? Jag har sett en bunde plöja en hel åker. Då kan den plöja genom några fjuttiga pjäser. Så. Snart är klockan 8. Då kommer den där Johan hit. Det ska bli kul att se vad en svart person är för någonting. Ett väl spelat parti, Samim. Okej. Johan kommer hem om 40 minuter. Vi hinner spela lite kort först. Åh, kan vi spela skitsgubbe? Okej. Här är ingen skitsgubbe. Jo. Man ska ha 3 neråt, 3 uppåt. Nej, det kallas för spansk skitgubbe eller ventia. I vanlig skitgubbe har man bara 3 kort. Jag tycker ordet skitgubbe är kränkande. Kan vi inte kalla det för något annat istället? Jo, du har rätt. Att kalla ventia för skitgubbe och skitgubbe för ventia kan bara orsaka förväxlingar mellan de två spelen. Så, ska vi köra ventia eller ska vi köra skitgubbe? Skitgubbe. Okej. Okay. Men va? Vad är det här? Ska vi inte ha 3 kort neråt och 3 kort vända uppåt? Josef, har du inte lyssnat vad vi har sagt? Va? Vad sa du? Vad är det här? Johan kan inte komma än. Klockan är bara 7:30. Vad skrattar du åt? Jag ska säga som det var. Ja, när jag bara kollade ditåt så vred jag klockan en halvtimme. Är det galorna? Du försöker att Johan kommer nu. Fort upp! Vad är Karlsson? Fråga inte, gör bara som jag säger. Fort in, in i testrugan. Fort in. Fort. God kväll Johan. Hur var mötet? Bra tack. Vad bra. Har du förberett te? Nej, men jag ska göra det nu. Vill du ha kex till? Ska ni ha sex? Vem är det här? Tjenare, Josef Lemon här. Så det är så här en svart person ser ut. Raymond, Samim, kom ut. Hej Johan. Har du tagit hem personer utan att fråga mig först? Jag kan förklara. Här behövs inga förklaringar. Hej, tack för att du har kollat på den här videon. Glöm inte att likea, kommentera och prenumerera och... Ha det gött! Karlsson, Karlsson, världens bästa Karlsson. Karlsson, Karlsson, hoj här kommer Karlsson. Karlsson, Karlsson, ingen faktiskt, ingen annan Karlsson gillar jag så bra som mig. Karlsson, Karlsson, världens bästa Karlsson. Vackra, snälla, lagom tjocka Karlsson. Genom kloka, underbara Karlsson. Undra på att alla gillar mig.